Ja, vi har stannat till i Tärendö. Vi skulle egentligen inte hit, men det var ganska nära, så vi åkte förbi. Härifrån har vi då skidåkerskan Charlotte Kalla, kom ju härifrån. Så att här är statyn som är uppförd av henne. Ja, det är inte hon som har byggt den, men den föreställer henne. Här är den. Och här nedanför har vi Kalix älv med en spektakulär bro. Längre ner. Både Kalixälven och Tärendöälven åker förbi här. Så det är lite spännande. Och det är också både mygg och andra insekter här för den som vill veta.